Nu ska vi träffa Daniel Espinosa, regissören till Snabba Cash, som ska berätta om sin första Hollywoodfilm, Safe House, och hur det var att arbeta med skådespelare som Denzel Washington och Pedro Navaja, las manos siempre dentro al gabán. Mira y sonríe y el diente de oro vuelve a brillar. That's Tobin Frost. Kill all the surveillance cameras in this room. Is this legal? Jag hade gjort den här filmen Snabba Cash, som rönt en viss uppmärksamhet i Berlin och sen visas den i LA. Och Hollywood hade haft en viss framgång med att arbeta med, om man säger, europeiska, inte artas regissörer som har en botten någonstans i en amerikansk tradition. Och sen när de såg Snabba Cash, tror jag att de såg en möjlighet att kunna göra action och dramatik fast på ett lite annorlunda sätt än vad de själva gjorde. Så när den kom dit så frågade de mig om jag ville göra Safe House. Jag tackade ja på basisen utav att jag fick mina skådespelare och den jag ville ha i huvudrollen var då Denzel Washington. My name is Tobin Frost. Hade du total frihet att välja de skådespelare du ville till filmen? Alltså det är ju så att man kommer med sina förslag och vad man vill ha. Men sen måste man tjafsa med studion. Alltså det är så här, de vill bestämma över det och de har väldigt många jättemärkliga åsikter. Men det som var bra var det att jag och Denzel kom väldigt bra överens. Så till exempel när jag tänkte att den jag ville ha till... Det finns en karaktär i filmen som påminner om min pappa. Han är gift med en afrikansk kvinna. Han bodde ett tag i min pappa bodde ett tag i Tanzania. Den här personen bor i gettot i Kapstaden. Han har en bakgrund som liksom är revolutionär. Och det, jag såg bara många så här liknelser med min far. Så jag tänkte att den här karaktären hade ingen nationalitet. Så jag gav honom en latinamerikansk nationalitet. Och så pratade jag med Denzel. Och Denzel och Robin kände varandra från 80-talet. Och hade gjort, jag tror det var Moby the Blues tillsammans. Och sa att ska vi inte ta in din gamla kompis Robin? Och Denzel sa perfekt. Och om Denzel säger perfekt, då tjafsar jag inte i studion. Så det är så man måste göra. The Black Dorian Gray. That's right. How you doing? Hur var det att arbeta med Ruben Blades? Det var bra. Alltså, han sa ju först nej till att göra filmen. Han läste manuset, tyckte att det var ett riktigt skitmanus. Och så vet ni nu, och sa att han gärna kunde ta kaffe med mig. För att jag var latinamerikan. Och att han ville liksom hjälpa latinamerikaner. Men jag skulle vara helt liksom klar över att han aldrig någonsin i sitt liv skulle göra den här filmen. För han var så otroligt trött på att göra filmer där han gjorde småroller. Han ville ha någonting bättre och saftigare. Och så gick vi iväg och tog en kaffe. Det var en fantastisk upplevelse att ta en kaffe med Ruben Blades. Jag kallar alltid honom Ruben Blades. I New York. För han är ju en superstjärna. Så vi satte oss på ett vanligt café och det kom fram latinamerikaner en efter andra och bara tog bilder, autografer. Vi satt och pratade i typ 3-4 timmar. Jag berättade om min historia för mina föräldrar. Att min pappa var med i Mir i Chile och så var min mamma också. Hur de kom till Sverige och så vidare. Och sen efter det så ringde Ruben upp mig och sa att okej, jag gör den här fucking filmen för din skull. Days change. Han är en otrolig skådespelare. Om ni inte har sett filmen så vet ni jag. People change. Så gör det, alltså även om det är bara för Rubens scen. För det är bland mina favoritscener i hela filmen. People don't change. We grow old. And some of us adapt. Alltså i början när filmen skrevs först. Så var idén med Rubens karaktär att det bara skulle vara en person som Denzel köper lite information av. Men sen kom jag på idén att jag tyckte att eftersom Ruben och Denzel var gamla vänner, så tyckte jag var intressant att den här känslokalla personen som Denzel Washington spelar, att han skulle träffa en av sina gamla kompisar som kände honom innan han blev förstörd. Innan han blev liksom, innan han tappade all empati och blev cynisk och bara
Utan du vet som när man träffar gamla kompisar som påminner en om vem man var. Det är oftast väldigt så här obehagligt. Va? För liksom, för man förstör sig av tiden liksom på något sätt. It's different. You don't need the trouble, you don't need the money. Och just med Denzel så var det extra tydligt. Och två människor som hade mötts och varit samma person kanske när de var yngre. Och sen hade de gått separata vägar. Och då håller Robin ett tal som han och jag skrev tillsammans 10 minuter innan vi började spela in. Då han pratar om hur det är att bli äldre och liksom, och vad han har prioriterat. Och så vet ni och hur han kritiserar Denzels karaktär. Som fram tills dess har varit ett så här monster som dödar folk och så här. Så plötsligt är det en gammal man som ändå kan framföra en viss kritik. Och det blir faktiskt början på hela Denzels förändring i filmen. För efter det så, liksom, så blir han mänskligare och, liksom, och börjar få en empati för den här unga mannen som förföljer honom. Och så här. Så det är hela vändningen i hela filmen. Och det hade aldrig hänt om det inte hade varit Robin som hade spelat rollen. Så han är en fantastisk skådespelare. La ex señorita no ha decidido qué hacer. Känner du till hans musik sen tidigare? Ja, men jag är latinamerikan. Det är lite svårt att undvika. Alltså det är som att försöka undvika, du vet, så här, Per Gessle i Sverige. Nej, men liksom så här, det går inte, förstår man det. Men vet du, min mamma och pappa lyssnade alltid på Robin och vet du det. Och efter filminspelningen var klar så fick jag Robin till att signera 2 skivor som jag gav till mina föräldrar. De blev jättestolta och ramade in dem och så här. Så det är skitkomligt.